Att naturen är vacker är nog något de flesta av oss håller med om. Och när vi ser asfaltblommor som mot alla odds pressar sig upp genom mörker, grus och kära som helt mirakulöst, så glömmer vi ofta bort att den där skönheten vi ser inte vore någonting utan sina rötter. Familj är inte en självklarhet idag. Och att asfalten inte är övertäckt av blommor är ett tragiskt bevis för det. Jag hade i alla fall inte tagit mig igenom min asfalt om jag var utan den. Speaker said he doesn't rehearse. He wouldn't let us rehearse. So. That's working. That was it. This song I wanna tell you, thank you, I made it.